välkomna till Ung i Ekerö-podden. Ja, ni hörde rätt. Gårdspodden har bytt namn, heter Ung i Ekerö. För att hela organisationen Ekerö fritidsgårdar heter nu Ung i Ekerö kommun. Jag heter Linda Svalstedt-Wiberg, sitter på Träkvista fritidsgård. Och med mig i studion har jag några anonyma som presenterar sig som... A, B, C, D och E. Och det har vi för att vi ska kunna prata med lite, ja, kanske lite känsliga frågor. Nu tänker jag fråga så här. Vem av er kommer bli den som tar den första fyllan? B. Ni pekar på B. Motivera varför just B. För det bara är så. Jag vet inte, men det är bara det känns så. Det kan hända. Känner B att det här är någonting som att du skulle kunna vara, göra, vara först med? Ja. Och varför då? Vad är det som gör att du är den som skulle vara den som skulle göra det först? Du vet inte? Nej. Hennes kompisar är lite fega. Okej, så det handlar om att det skulle vara modigt alltså att dricka alkohol. Nej. Hörrni, vem av er är den som är mest troligtvis när den lämnar den här poddstudion skulle kunna bli uppraggad ikväll av någon? Det är... C och D. C och D är raggningsobjekten. Nej, D. Okej. A, B, C, D. Okej. Vad är det som gör att just D är den personen som skulle vara mest raggad? Är det så att det händer ofta? Ja. Nej. Det är på G. Ja. Jag gillar det bara en person, men ja, det är bara en person hittills. Okej. Men ändå tycker vi att det är många. Nummer C, eller bokstav C menar jag. Är den personen här ikväll? Nej. Okej. Det, har du en span här ikväll? Nej. Han är inte här. Nej. Okej, vi fortsätter med nästa fråga. Vem av er har sämst humor? Det är både... Ingen aning. B och C. Och nu, vi går till nästa fråga. Vem av er är den mest lättlurade? D och E är de mest lättlurade. Är det för att ni tror så gott om alla människor? Eller? Ja. Ni litar på människor? Ja. Okej. Vem av er här är bäst på att hångla, kyssas? Lätt det. Jag vet det. Fast de andra har ju lite längre förhållanden. De kanske är jättebra på det. De har övat mycket. Ingen aning. A kanske. Men jag tror faktiskt att F är det. Den som sitter där kanske. Jag? Ja, jag vill skryta. Jag tror den som inte är här. Okej, vem av er... Okej, vem av er kissar i duschen? Inte jag. Nej, ni ska tro någon här. Nej. Pekar på varandra. Jag har faktiskt aldrig gjort det. Nej, men inte jag. Jag var liten typ. Ja, men det är jättebra mot fotsvamp. Man får ingen fotsvamp om man kissar i duschen. Om jag tror F. Ja, okej, okay, ja, absolut. Linda kissar i duschen. Okej. Vem av er här är mest flitiga i skolan? Vad är det? Alltså pluggar och gör det man ska. A. Jättebra egenskap. Det, jag vill inte dissera andra, men om A är just duktig i skolan så kommer A också få många jobb. Det går jättedåligt. Jag fick D i matte. Vem av er här har slagit någon? Alltså typ bara B. Alltså varje dag i skolan. Jag har inte gjort något. Hon bara kommer och så här fejslar på den. Alltså B och E. B och E. Oj, E. Varför? Va? Av vilka? Är det självförsvar eller bara jo, att man... Jo. Så C och B. Alltså jag vet inte. De har något emot mig. De har så här... Jag gillar inte att slåss, men... Jag tycker att det är jättekul att slå mig. Men det bara blir så. Det bara händer. Vad jag har gjort om liksom. Mm-hmm. Men du brukar också ha troligtvis slåss.
Är det av någon anledning försvar eller är det för att du blir förbannad eller bara... Lite allt möjligt. Lite allt möjligt. Okej, är det en knytnäve eller är det en knuff eller vad pratar vi om? Det är en spark. Det är en spark. Oj! Okej. Jag vill bara, vet ni om era rättigheter och skyldigheter enligt barnkonventionen? Ja, EBC. Ja. Jag vill bara säga så här, jag lärde mig det här för några månader sedan och det är så att till och med våld i Sverige, det klassas upp en knuff. Är det våld? Okej, vem av er är den som absolut inte kan lämna hemmet utan att spinka sig och så? C och D. A, C och D. Mm. Fast mest D. Okej, vem av er kommer bli den som blir arbetslös längst? B kommer bli arbetslös. B, vi kan konstatera, jag är lite orolig för Bs framtid. Jag måste säga det. Först ska B börja dricka alkohol och sen ska B också börja bli arbetslös. Hon fick ju det i matte. Hon fick ju det i matte. Jag fick ju det i matte. Du fick det, liksom. Ja, ja, ett D i matte. Men det är bra, du kanske kan bli ekonom som dricker. Ja, och alltså jag är lite bättre på annat än matte. Det är ju mitt sämsta. Okej. Okay. Hon är så här lite bättre på typ... Ja, idrott. Det fanns ingenting. Mm. Men A känner vi oss trygga med att det kommer att bli en bra framtid. Och E, hur ser din framtid ut? Massa killar. Massa killar. Fast nej, fast hon har ju redan en kille så att det kan inte bli massa. Nej. Men hur ser framtiden ut? 70 barn kanske. 70 barn. Nej, jag vill ha tre barn. Ja. Där är det bestämt. Och 100 husdjur. Ja, det vill du. Du vill ha... Okay. Ali. Ja. Vi tar två frågor till här nu. För att en podd kan inte bli flopp. Jo, men det kan bli kul. Jag måste ut i verksamheten sen. Vem kommer bli den som kommer lata sig på jobbet och som alla kommer bli irriterade på för den alltid kommer undan med att den är lat och målar sina naglar och håller på sig. Okej, B kommer bli arbetslös på grund av att B latar sig. Och då kommer B när B kommer hem dricka alkohol. Jag kommer inte bli... Precis så. Jag kommer inte så att bli arbetslös. Jag kommer bara, eller så här, försöka vara lat. Jag kommer bara vara det och så kommer jag inte kunna ta någonting seriöst. Okej. Det beror ju på vad jag jobbar med. Ja. Man säger så här, det finns ju faktiskt bra terapier som kan hjälpa en så att man inte hamnar. Inte sitta på en så här kontor. Sitta och knappa hela dagen. På en vad då? Vad vill du jobba som då? Jag vet inte. Jag ska inte pröva. Men sluta, nej. Okej, då tar vi den här frågan. Vem av er här kommer ha den mest snyggaste livspartnern? Alltså det där är ju väl smaken som baken. Alla har ju olika smaker. Så vem bedömer det liksom? Jag är inte jätteglad nu. Jo, A kommer också. Men jag, det tycker du mer. Det tycker du med. Okej, B och D. Ja. Det märker att de här frågorna kan nästan skapa lite konflikter i en grupp. B och D. Varför tycker du inte mig fan? Ja. Okej, vem kommer få det tråkigaste jobbet då? A. Okej, det är så här att A kommer tjäna mest, bo finast och ha ett tråkigt jobb. Men ha så här bara räkna siffror. Nej, det tror jag inte. Vad har A för drömmar då? Vad skulle du vilja tänka dig jobba med? Inom hockey? Ja, men det var NHL-proffs här kanske. Alltså då är det loaded med cash. Mm. Och sen efter för man får ju skada. Man inte jobbar inte så länge i hockey. Då kan du sen bli coach. Ja. Och sen sälja egna klädmärken och allt möjligt och såna här grejer. Det är ju perfekt. Man har ju sett andra som har gjort. Eva verkar inte ha jätteroligt jobb. Nej. Jag ska bli polis eller innebandyproffs. Det är faktiskt lite kul. En alkoholiserad polis. Jag ska bli Sara Sjöström. Men jag ska bli... Berätta vad det ska bli. Vad ska det? Du ragga! Nej. Men det kan man inte leva på. Jag kommer inte ha epa. Tänk om jag har en första epa. Jag kommer ha epa. Nej, men jag vet inte. Kanske typ så här handbolls...
grej. Handbollsgrej. Vad är handbollsgrej? Så vadå handbollsgrej? Jo, kolla, jag gick på handboll men vi hade så dåligt lag. Eller vi hade inget lag för den delen. Så då så fick vi. Nej, det är ju svårt att bli bra om man inte har ett lag. Men du kan ju spela någon annat lag. Vi, det var inget. Vi ska A, D, B, C, B, C, D. Du är A, B, C, du är D. Vi, C och D. C och D. Ska. Gick på handboll och ska kanske testa AIK. Ska ni testa AIK handboll? Mm. Okej, okay, så nu ska jag karriär i handbollen. Jag vet inte hur nej, länge. Nej, i simningen. Jag ska göra karriär i handbollen. Hon ska aha, göra du ska simma. Vårvägen simförening. Shout out. Du kan ju då faktiskt vara med och simma i OS och såna grejer. Det kan med hockey också. Ja. Hörrni, jag känner att vi rundar av här nu. Så vi säger, jo det måste vi göra. Jag vet att vi har kul. Hej då! Hej då!